till I found. Ja, men jag kan väl börja med att lägga fram breven då. Så vi gör så här. Vänligheten ska. Men titta! Åh, oh, Jesus! Bengt. Det var det värsta. Har du sett? Du måste redan sprida ut det så att du ser mängden. Ja, men titta! Är allt det där till mig? Ja. Har du läst rätt? Mm. Men det är inte sant. Det är tjejer och kvinnor som vill träffa dig och som tror att de kan uppleva romantik ihop med dig. Ja, det är inte illa. Nej. Du fattar ju hur den här sommaren kommer att bli. Hur ska du ha tid med alla dessa kvinnor? Och hur ska du hitta rätt? Hur ska du veta vem som är din? Jag måste samla mig lite. Ja, nej. Nu går han iväg. Bengt? Nej, han gråter. Kom nu, fina vän. Ja, men... Ta plats på filten. Han är så rörd till tårar nu redan och han har inte ens öppnat en enda brev. Jösses. Det var lite grann av en chock för mig det där. Och se liksom att jag skulle då vara intressant för så pass många kvinnor. Jag hade aldrig kunnat tro det, att jag skulle få så många brev. Det är verkligen så här så att jag kände, oj! Blev du avskräckt eller blev du överväldigad? Ja, men det är klart jag är överväldigad. Ja, det är klart. Ja, men tänk vad mycket hopp det ligger där. Ja. Ja. Det är ju kusligt. Men gick du iväg och grät lite? Nej, jag gjorde inte alls. Nej, jag såg att du torkade kring ögonen. Ja, så gjorde du. Jaha, det såg jag. Va? Hörru, va? Mysigt. Och vet du vad jag har tänkt? Men res den nu inte och gå igen. Okej, okay. Jag ska försöka lägga band på mig. För jag har också tänkt att vi ska få följa dig i sommar och se hur det går. Säger du det? Med kärleken. Säger du det? Ja. Jag vill se känslorna flöda över. Jag vill vara med när det händer. Vad ska vi då våga ens öppna något brev? Du kanske svimmar här. Faller ihop. Vi får börja i någon ände. Ja, vi får börja i någon ände. Ja. Här är fin. Ja, det där var kul. Hörde. Här är ett gammaldags bokmärke. Och sen en kamel där. Men så kanske det är ni ska gifta er då? Kan det bli ett bröllop här på gamla dagar, Bengt? Vem vet? Ja. På gamla dagar. Hörde du? Ja, men det kan ju på fullt allvar ligga ett brev där, va, som leder till att om 20 år sitter vi här och pratar om den här dagen, när det började. Det skulle vara fint. Det här är ju väldigt speciellt. Ja. Ja. Men det är finurligt. Ja, verkligen. Kaka söker maka. Ja. Ja. Oj. Ja. Det är glitter i ögonen här, tycker det jag. Det tycker jag. Ja. Ja, här har du en cookie. Ja. Så jag väntar på dig i Sveriges skafferi, Skåne. Kanske inte ballerinakex, precis, utan snarare ett digestiv. Men de är ganska delikata också. Ja. Det var kul. Ja, men du ser ju att det finns väldigt mycket fint här i, va? Ja, absolut. Jag tänker att jag lämnar dig så att du är lugn och ro får läsa de här breven. Mm. Och känna efter då, va? Eftersom du fortfarande är i chock till sånt. Kanske behöver du ta någon till hjälp eller så? Ja, det glädjer jag behöver. Ja, för du har ju en uppgift nu. Mm. Du ska välja ut 10 stycken. 10. Som du vill träffa. Som du känner dig så lite extra nyfiken på. Mm. Och de ska du sen få träffa på slottet. Okay. Kommer det här att gå bra, tror du? Ja, jag vågar inte ha någon uppfattning faktiskt. Men det här är inte jag bortskämt med om jag säger så. Och dejta någon igen. Det blir ju oerhört spännande. Och sen så... hoppas man ju att det ska börja kännas riktigt varmt. Jag menar, jag är inte innanför kragen sådär, utan jag menar...